Det passar mig bättre, tror jag. Spännande. Mm. Snälla Mariette på scenen med Guns N' Roses. Lite farligt. Ja, det är farligt. Det är farligt. He's got a smile that it seems to me reminds me of childhood memories where everything was as fresh as a bright blue sky. And now and then when I see his face, he takes me away to that special place. And if I stay too long, I'd probably break down and cry. Fanclub på läktaren. Vi får se om djungeln är en fanclub. Jämn och hög standard i allting du gör. Bra. Tack. Jag har bara tre ord. Originell, ball, superröst. Det är så här, nästan så du kunde extra knäcka som lärare åt de andra idolerna för att det är så jäkla bra. Lite klokare. Lite klokare. Eller så får vi peta in där juryn om någon skulle få hål på hornhinnan eller någonting till nästa gång.